skräms du. Usch. Ulla. Hej. Får du åka skoter med farbror Maria? Det tog oss inte så jävla långt. Ja, vilket äventyr, Vincent! Vilken tur! Annan var man inte gånger heller. Jo, vi var där typ fyra gånger. Stattar vi. Klarvaken den här lilla killen. Att mamma trodde han sov efter vi har kört bilen så himla länge. Och då ställde jag ner honom och så sitter han så här. Så sitter han och mys. Jag hade åkt gott med pappa. Vad åkte du med mamma då? Fyrhjulingen. Ja, fyrhjulingen. Ska du hjälpa till att klara?